Ja, välkomna hit den 19 december till julkalendern och till sosse.tv. Och vi som sitter och säger det till det är Nisse. Och så Rotte såklart. Och dagens, ja, dagens lilla hård eller mjuk julklapp, den går till Göteborgs stad. Det är ju så här att vi införde för ett tag sedan trängselavgifter och det var ett himla liv om detta. Så då tänkte vi säga att dagens julklapp, ja, det borde egentligen vara trivselavgift. För det är så här alla goa göteborgare, vi vill ju trivas ihop. Vi vill ha glatt och roligt tillsammans. Och det får vi om vi inför en trivselavgift. Så till Göteborgs stad, lite att öka på kassan med. Trivselavgifter. God jul, Göteborg!